Hej, Katarina Hallén heter jag och jag är ordförande för Sveriges delförening för öron-näsa-hals och, och plastikanestesi. Och det är vi som har tagit fram förslaget till den nya luftvägsalgoritmen. Det är ju så frågan varför vi behöver en algoritm överhuvudtaget. Och det är ju normalbefolkningen eller normalpopulationen så har vi bara en på 100 000, en på 300 000 svåra luftvägar. Så det är inte så vanligt förekommande. Men i vissa grupper av våra patienter så har vi ju väldigt stora provkymmer. Och Ni ser ju här att inom en kirurgi så är det upp till 10 Om man har tumör i luftvägen är det över 25 svåra och allt inom halsryggen kan orsaka stora problem. Men det som är viktigt är ju att vi håller på med luftvägar och vi måste kunna etablera en säker luftväg. Och Om vi inte lyckas då blir det katastrof. Så vi måste ju kunna hantera det här även när det inte är så lätt. Därför kom ju ASA redan 1993 med en av de första algoritmerna och det intressanta med den är ju att när man införde den så sänkte man incidensen av skador efter svår luftväg från över 60 procent ner till 30 procent. Så bara en algoritm gjorde stor skillnad. Och den algoritmen känner till och de har använt sig av samma typ av algoritm med massa pilar hit och dit och så har man lagt till lite grann saker som har tillkommit varje gång. Den tredje algoritmen där, då kom ju Laringsmasken och då stoppar man in den och så vidare. Den svenska algoritmen, den första kom 2000 medan den här är då från 2010. Jag hoppas ni känner igen den. Jag hoppas att ni har använt den eller alla har tittat på den, kanske inte behövt använda den. Den är också med pilar som går från ena steg till nästa, men vi har ju använt oss av trappstegsmodellen och färgkoder. Det som, är lite, som har varit lite kritik mot denna är att vi sammanfattar oförväntad och förväntad svår luftväg. Och det har ibland uppfattats som lite svårt när man står där. Men som alla luftvägsalgoritmer så är det en rätt mycket text som är botten som vi har reviderat och tagit fram en ny text. Och egentligen är det så att ni ska läsa igenom all den texten så att ni förstår bakgrunden till varför vi har gjort våra pilar åt olika håll. Men om vi nu säger att vi har en algoritm, då har vi väl löst de flesta problem. Men tyvärr är det fortfarande så att man har problem. Och vi hänvisar ofta till nap 4, National Audit Project från Storbritannien. och Den kom 2011. Tiden går, men det har inte kommit så många riktigt stora undersökningar efter det. Eh, när man tittade där i Storbritannien och det var en prospektivt att man skickade in alla problem som uppstod i, med luftvägshanteringen under ett år. och Man fick över en 80, i, eh, mm. närvaro, så att, över 80 av alla institutioner skickade in det de behövde eller deras problem. Då såg man att man hade väldigt stor andel av luftverksbekymmer därför att man inte följde algoritmerna. Och Som en slutsats av detta så kom ju Difficult Airways Society 2015 med en ny algoritm. Den är också med pilar och steg och man följer. Men man har här tagit hänsyn till de problem som man identifierade på i NAPP 4. Och när vi då har, eh, min delförening har ju då en bakfotskurs som vi säger, som vi kör vartannat år. Där vi kör väldigt mycket falldiskussioner förutom workshop och praktiskt handhavande. Där är det stadigt återkommande algoritmen och det jag ska prata om senare, trakeostomier och problem i samband med det. så att Vi har ju också definierat några problemområden. Likaså som man har gjort här i Storbritannien. Och Det är de här. Och det är, de här punkterna behöver man gå igenom noga för att förhindra luftvägsproblem. En av de viktigaste är den preoperativa bedömningen. På nav fyra såg man att en väldigt stor del av de som råkade i luftvägsbekymmer aldrig hade gjort någon preoperativ bedömning överhuvudtaget. De hade kommit in på olika enheter och man bara hade förutsatt att de var en ASA-1, inga bekymmer. Och sen när man hade sökt dem så upptäckte man, jo vi har bekymmer. Den andra gruppen som också är tung i denna del, det är att man hade gjort en preoperativ bedömning. Kommit fram till att det fanns nog bekymmer. Man hade gjort en plan men sen var det inte följde man inte denna planen av någon orsak. Det kanske står, gick och ventilera med dubbelt handgrepp med hjälp och så till slut får man ner en tub. Det är rätt många i de fallen som man gick igenom där som sa ja, men jag tänkte att jag skulle klara det mycket bättre. Ni känner igen det kanske? Man tittar på vem det är som har varit ansvarig? Tänker den inte så erfaren? Jag kan det bättre. Eller nu är vi i ett bättre läge. I alla fall, Man frångick planen, följde den inte. Och då hamnar man i ett svårt läge. Så den här preoperativa bedömningen är viktig. Den, där fångar vi väldigt många saker som vi kan handlägga på ett bättre sätt. Det andra här är kommunikationen. Att de som är med under induktionen, som det oftast handlar om, vet hur det är tänkt. Vilken plan har vi? Och om vi nu inte kan genomföra detta, vilken plan B ska vi ta? Och Det här gäller ju inte bara anestesiläkarna och anestesisköterskan. Det gäller även kirurgen och uppsköterskan. För att de måste ju vara med på spåret om vi hamnar i en track mycket snabbt. Så alla måste vara med. Och vi får inte glömma undersköterskorna. Det är ofta de som ser till att utrustningen finns på sal. En tredje punkt. Det var att ja, man hade problem. Man lyckades till slut få ner en tub eller en track eller vad det var. Men man hade glömt att man måste syresätta patienten under hela detta förlopp. Så man fick ändå i kemiska skador trots att vi lyckades. Det är inget bra betyg. Alltså måste vi trycka på att inte glömma syresättningen även när det blir kris. Någon måste försöka flöda syrgas över patienten på något sätt. Ibland går det, ibland går det inte. Sen är det det här tunnelseendet. Man försöker flera gånger. Man försöker göra om det. Man tar en annan kollega som nog är bättre på det hela. Och Så håller man på med sin metod ända tills alla har prövat ett antal gånger. Och Sen inser man att ja, det här var faktiskt inte bra. Utan Man måste snabbt byta till en annan metod. För vi har en viss tid som patienten klarar sig utan att andas eller att få i sig syre. Och Den tiden måste vi utnyttja. Och Kan vi snabbt gå över till en annan metod så kanske patienten klarar sig utan skador. Det är lite skämmigt att snabbt behöva gå över till en track. Men är det så att patienten klarar sig tack vare det, då ska vi göra det. Och sen då också att den utrustning som vi har och som kan hjälpa oss. Den ska finnas i närheten. Alltså Vet vi att vi kanske ska ha alternativa planer då ska utrustningen finnas i närheten. Gärna vara uppkopplad och förberedd. Det är väldigt mycket enklare att ta ut en oanvänd utrustning än att behöva springa, leta och få igång den. Så det är tiden som vi måste komma åt där. Men sen den sista punkten också. När vi väl har fixat allt det här, då måste det dokumenteras. För då kommer vi tillbaka till pre Nästa gång får vi inte göra om samma sak. Att De hade lite bekymmer, men det verkar ha gått. Det är lite dålig dokumentation med andra ord. Hade de jättestora bekymmer, då vet vi vi måste ha en annan approach till den här patienten från början. Det är viktigt. Annars kan vi inte göra en preuppbedömning. Och preuppbedömningen var ju viktig.